köken solkos. Nej, vad man blir och röken. Låter lite konstigt när vi steker in i spien Kina och tänder thai-grillen i Weber-grillen. Ingen stress, det är invist på gång. Ja, vi ger oss aldrig en recess. Tänder thai-grillen i Weber-grillen. Invist på gång. Invist i Kina och en boll. Thai-grillen i Weber-grillen. Thai-grillen i Weber-grillen. Invist på gång. Invist i Kina och en boll. Thai-grillen i Weber-grillen. Nose av oss würde se pisses. Då tog det rekordet. Tecknet för god mat är samma på varje dörr. Öst möter väst i denna udda mix. Ingen återvänd och nu när grillen har fattat vår trix. Tänder thai-grillen i Weber-grillen. Indiskt på gång. Indiskt i Kina åker på thai-grillen i Weber-grillen. Thai-grillen i Weber-grillen. Indiskt på gång. Indiskt i Kina åker på thai-grillen i Weber-grillen.